lägger jag på rummen här, men det är precis så fint det går. Den är för mig, så man rakar den faktiskt. Sen har man flera sådär. Det är något som är rätt. Ja. Kan man? Ja. Man kan kräva den här man. Det finns ju en lag på typ